Välkomna till Karlstad domkyrka, till dagens skärtorsdagsmässa. Vi kommer alldeles strax att börja mässan, men vi har någon liten information först som vi vill ge oss. Under dagens kommunion, alltså nattvardsdelen utav mässan, så kommer det enbart att delas ut bröd. Under de här omständigheterna som vi har just nu så kommer det inte att finnas någon utdelning av vin, utan det är enbart bröd. Första salmen som vi kommer att sjunga är salm 442, 442. Vi har också sändningar nu under påskhelgen, idag under den här mässan och vidare under påskhelgen, som man kan ta del av på nätet. Och man kan söka via webben till Karlstad stift, så finns det länkar där. Så finns, kan man se det ändra direkt, eller också kan man se det i efterhand, och då finns mässor och andra tillfällen som firas här i domkyrkan på nätet, så man kan titta där om man inte är här. Men vi är glada för er som har kommit hit, och snart så stillar vi oss och inleder mässan.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud är alltings ursprung och mål. Skapar och omsluter världen med nåd. Denna kväll är vi inbjudna till möte med Gud i nattvardens mysterium. Löftet om förlåtelse, kärlek och liv bär genom tiderna. Vi lyssnar till den gammaltestamentliga läsningen. Den gammaltestamentliga läsningen är hämtad ur andra Moseboken, 12 kapitlet, verserna 1-14. Herren sade till Mose och Aron i Egypten: denna månad ska inleda raden av månader. Den ska för er vara årets första månad. Säg till Israels menighet att varje familjefar den tionde denna månad ska ta ett lamm eller en killing, ett djur för varje hushåll. Men om hushållet är för litet för ett helt djur ska husfadern och hans närmaste granne tillsammans ta ett djur, allt efter antalet personer. Ni ska göra beräkningen med hänsyn till vad var och en äter. Djuret ska vara felfritt, årsgammalt och av hankön och tas från fåren eller från getterna. Ni ska spara det till den 14:e dagen i denna månad. Då ska hela Israels församlade menighet slakta det mellan skymning och mörker. Man ska ta av blodet och stryka på båda dörrposterna och på tvärbjälken i det hus där man äter det. Köttet ska ätas samma natt, det ska vara stekt över eld och det ska ätas med osyrat bröd och beska örter. Ni får inte äta något av köttet rått eller kokat i vatten, utan det ska vara stekt över eld med huvud, fötter och innanmäte. Ingenting får lämnas kvar till morgonen. Om något då är kvar ska ni bränna upp det. Vid måltiden ska ni ha kläderna uppfästa, skor på fötterna och stav i handen. Ät i hast. Detta är Herrens påsk. Den natten ska jag gå fram genom Egypten och döda allt förstfött i landet, både människor och boskap. Och alla Egyptens gudar ska drabbas av min dom. Jag är Herren. Men blodet ska vara ett tecken på husen där ni bor. När jag ser blodet ska jag gå förbi, och det förödande slaget ska inte träffa er när jag slår Egypten. Den dagen ska vara en minnesdag för er. Ni ska fira den som en Herrens högtid. I släkte efter släkte ska det vara en oföränderlig ordning att ni firar den. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Glömma
sig själv som man finner sig själv. Det är genom att förlåta som man blir förlåten. Det är genom att dö som man uppstår i det eviga livet. Det är genom att glömma sig själv som man finner sig själv. Det är genom att förlåta som man blir förlåten. Dagens episteltext är hämtad ifrån första Korintierbrevet kapitel 11, verserna 20-25. Vid era sammankomster går det inte att hålla Herrens måltid, för var och en tar genast för sig av sin egen mat. Och den ene sitter hungrig medan den andra har druckit sig berusad. Har ni inte era hem där ni kan äta och dricka? Bryr ni er inte om att det är Guds församling? Skall det som inte har något behöva skämmas? Vad vill ni att jag ska säga? Ska jag berömma er? Nej, för det här får ni inget beröm. Jag har själv tagit emot från Herren det som jag har fört vidare till er. Den natten då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sade: detta är min kropp som offras för er. Gör detta till ett minne av mig. Likaså tog han bägaren efter måltiden och sade: denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Var gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. Så lyder Herrens ord. Och vi sjunger psalm 70. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi ska ordna påskmåltiden åt dig?" Han svarade: "Gå in till staden och hälsa den och den att er mästare säger: min stund är nära. Jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen la han sig till bords med de 12. Medan de åt sa han: "Sannerligen en av er ska förråda mig." De blev mycket bedrövade och började fråga honom en efter en: "Det är väl inte jag, Herre?" Han svarade: "Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort, som det står skrivet om honom. Men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född." Judas, som skulle förråda honom, sa: "Det är väl inte jag, rabbi?" Jesus svarade: "Du har själv sagt det." Medan de åt tog Jesus ett bröd, och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sa: "Tag och ät, detta är min kropp." Och han tog en bägare, och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sa: "Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike." När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Jesus har samlat de närmaste omkring sig. Det är en kväll av innerlighet och närhet där de ligger till bords. De firar påsk och följer traditionen. En påskmåltid med bröd, lamm, vin. Jag tänker att det kanske också är för dem som när vi firar jul. Ni vet, traditioner skapar en särskild känsla i oss. Det är förknippat med dofter, smaker, människor som betyder mycket för oss. För lärjungarna som ligger till bords denna kväll är relationen med Jesus något alldeles speciellt. De har varandrat och levt med varandra dag och natt i flera år och gått igenom mycket tillsammans. Och kanske att det idag är lite extra förväntan i luften. De bär på en längtan om att Gud ska leda sitt folk till en bättre framtid på något sätt. Och för några dagar sedan ekade Hosianna när de kom in i Jerusalem. Det ligger en förväntan i luften. De har sett Jesus göra stora under och hört honom predika och förklara om Guds rike. Nu kanske det är på gång. Utanför salen där de är samlade pågår livet med sina glädjeämnen och bekymmer.
precis som idag. Det ena vid sidan av det andra. Jesus vet att vägen framåt till den bättre världen och Guds rike inte är enkel. Han har en lång fredag som väntar. Vägen fram går igenom snår och svårigheter. Men det som händer den där påskmåltiden, det som händer här ikväll i skärtorstans nattvard, är att han ger någonting som kan bära oss igenom i det som är våra liv. På ett sätt blir det som ett testamente, men det är en rit som vi firar också idag. När vi delar nattvardens mysterium, är Gud här? Är Jesus med? Så vill han visa oss att fastän vi inte längre ser honom, så kan vi ta emot honom och bära honom genom våra egna liv. Gud som inte låter sig begränsas av tid och rum. Som inte låter sig begränsas av våra misslyckanden. Han låter sig inte hindras av att Judas ska förråda honom. De doppar brödet i samma bägare. Också för honom, också av kärlek till Judas, gör Jesus det han gör. Också för dem som vi hörde om i pisten, som inte kunde hålla sans när de firar måltid. Också för dem. Också för oss, oavsett hur våra liv ser ut, ger Jesus sitt liv, sin kropp, sitt blod. En av psalmerna beskriver det så här, att nattvarden är en fattig måltid med enkelt vin och bröd. En kärleksfest med himmelskt överflöd. Gud är en av oss vid detta bord. Gud med oss i allt, trots allt. Det är skärtorstans evangelium. Att delta i måltidsgemenskapen blir ett tecken på att vi hör samman. Det är ett förbund mellan Gud och människor. En kraft utgår från altaret, från nattvardsbordet. Guds goda kraft, Guds kärlekskraft. Brödet och vinet är tecknet, men kraften når bortom tid och rum. Gemenskapen ikväll är med släkten som gått före, släkten som kommer efter och de som finns på olika platser i världen just nu. Brödet och vinet räcks till alla som vill ta emot det. Guds kärlekskraft når till var och en av oss. Ikväll blir han sviken av dem som står honom nära. Men kärleken består. Den beror inte på oss och vad vi gör. Därför får vi frimodigt öppna våra liv och våra hjärtan för denna goda kraft. Ikväll får vi sitta med vid bordet, bli omfamnade av hans kärlek, buren av den Gud som förde sitt folk ut ur Egypten och fångenskapet, slaveriet, som fick lama att gå, som besegrar döden. Jesus har samlat de närmaste omkring sig. Vi är samlade. Amen, då får vi lyssna till en sång.
Låt oss tillsammans be vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig och din skapelse, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Och vi sjunger psalm 74. Thank you.
allsmäktige Fader, helige Gud, dig vi vill prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han var föraktad och övergiven av alla. Genom hans död besegrade du döden, och i denna måltid ger du oss del av din seger. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Helig är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt och möter oss i Jesus Kristus. Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Hjälp oss att ge Jesus Kristus kärlek vidare i världen. Låt fred och barmhärtighet råda. Ge oss hans blick för alla som lider nöd. Gör våra hjärtan brinnande av hans kärlek, så att vi kan vara Kristi kropp i världen. Förena vår bön med alla dina heligas böner och innesluta den i din sons förbön för oss alla. Uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla. Din är all ära från evighet till evighet. Amen. Amen. Och vi ber tillsammans så som Jesus Kristus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder,
liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Välkomna fram, nu är allt tillrätt. Kristi kropp och blod för dig utgjutet.
Vi har nu tagit emot för det här är Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Vi tackar. Vi tackar dig Jesus för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid och fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi sjunger psalm 738. Amen.
Sedan gick Jesus med dem till ett ställe som hette Getsemane. Och han sa till dem: sitt kvar här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Zebedaios båda söner. Sorg och ängslan kom över honom och han sa till dem: min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka med mig.